Donald Trump har twittrat att han är väldigt besviken på Stefan Löfven. Twittern kommer efter åtalet mot världsartisten Rakim Meyers, känd som A$AP Rocky. A$AP Rocky åtalades 25 juli för en misshandel den 30 juni. Sedan den 5 juli satt artisten häktat på Kronobergs häktet. Något som presidenten har reagerat på tidigare och där han också pratat med statsminister Stefan Löfven för att få honom att påverka rättssystemet. Men till skillnad från USA så är det inte tillåtet i Sverige att ha ministerstyre, alltså där enskilda ministrar kan gå in i myndigheter och påverka beslut. Ja, det är den slutsatsen jag drar i alla fall. Det är att man då inte har förstått det budskap som har kommit från Sverige tidigare, att det inte fungerar på det här viset. Stefan Löfven vill inte kommentera händelsen, informerar statsministerns pressekreterare Mikael Lindström i ett sms. Där skriver han bland annat att Stefan Löfven var tydlig med att i Sverige är alla lika inför lagen. Vidare meddelar han att inga nya samtal mellan ledarna är planerade. Frida Stranne är USA-expert och tror det finns en tanke bakom presidentens ilska. Ja, hans uttalande är troligen främst riktat mot en amerikansk publik och i särklass då den afroamerikanska gruppen som han ju har väldigt lågt stöd hos sen tidigare.